Hej, jag heter Lisa Nordén och jag är triatlet. Hon är Sveriges första världsmästare i triathlon. 15 maj tar Lisa Nordén emot Sydsvenskans pris Skånebragden vid en ceremoni på Swedbank stadion i Malmö. Det roligaste tycker jag med triathlon är att det passar alla. Det är en fundamental sport där du inte behöver mycket utrustning egentligen. Du behöver ett par löpskor, simglasögon och en cykel. Jag träffar Lisa Nordén hemma hos föräldrarna i Hör. Lisa bor annars i Australien och i Schweiz. Lisa Nordén är rankad topp 10 i världen och för andra året i rad får hon nu Skånebragden. Det är inte så många som håller koll på vad triathlon är och att jag då också får den uppmärksamheten inom media som jag har fått, det är jätteroligt. Jag har hört att du är bättre än de bästa svenska killarna till och med, är det så? Jag har inte varit hemma och tävlat för väldigt länge, men de hade nog fått jobba lite, det tror jag. Du springer, cyklar och simmar, vilket är du sämst på? Simningen har varit det som har tagit lång tid för mig att komma upp till världsnivå inom sporten. Jag är bröstsimmare, lärde mig simma i skolan som 7-åring. I sommar väntar EM, i höst VM-finaler och nästa sommar OS i London. Jag har stora planer för OS, så om allt går i klaff så kan det bli riktigt bra. På pallen? Definitivt. Vad lurer? Fin. Guld satsar vi givetvis på. Om man inte siktar på att vinna tävlingen så behöver man inte åka dit överhuvudtaget.